Kurti, hur mår du? Vad fan var det? Fyra till grön. Vinner varje match. Fan nu! Vad var det på den här matchen? Vad var det på matchen? 100-0. Det är bra jobbat på det! Vet du? Adde, är du vit? Ja. Vad var det? 2-0. Till gröna. Vi fick 3. Ja, men vi körde inte. Vi vann. Nej, vi körde mot det på det. Vad var det? Rött orange då? Kom igen! Orangea, kom igen! Det är inte hårt. Ja, stor det där. Det sitter så här. Vad gör du?